Ja, gott nytt år! För nu är 2021 slut. Så nu är det 2022. Ett nytt år! Och tyvärr så får vi fortsätta att leva med corona och covid. Så, vi får se vad som händer 2022. Men skolan är tillbaka och med det så blir det mer svenska. Och vi ska börja det här året med verb. Verb och tempus. Därför att verben är jätteviktiga och tempus är förstås viktigt. Tempus, det är de olika tiderna man kan prata om med verb. Till exempel presens, perfekt, futurum, framtid. Eller preteritum, dåtid, dåtidens nu. Pluskvamperfekt och futurum preteriti. Det är de olika tempus. Så, vi ska prata om tempus och vi ska prata om tempus med hjälp av dialoger. Vi ska titta på två dialoger. Och den första dialogen handlar om nu och framtid. Den här dialogen är före jul. Före jul. Så de pratar om julen och julen är i framtiden. Så vi börjar med den. Hej! Vad ska ni göra i jul? Vi ska bara vara hemma. Själv då? Vi åker till mina föräldrar imorgon. Det ska bli skönt att åka bort några dagar. Har ni köpt alla julklappar? Vi har handlat julklapparna till barnen, men jag måste hitta någonting till min fru i eftermiddag. Den här dialogen handlar mest om framtiden. Det är nu och framtid. Så, i den här dialogen använder vi presenssystemet. Alltså presens är nu, men vi har också framtid. Men vi har också före nu, alltså perfekt. Så, vi ska se. Hej, vad ska ni göra i jul? Ska göra. Det är framtid. Ska göra. Och det är ju en fråga. Så svaret. Vi ska bara vara hemma. Vi ska bara vara hemma. Så den andra personen svarar också med framtid. Vad ska ni göra i jul? Vi ska bara vara hemma. Så, det är framtid.
Hjälpverb, infinitiv. Ska och infinitiv. Mm. Själv då? Det är en fråga. Själv då? Vi åker till mina föräldrar imorgon. Åker är presens, alltså nu. Men presens kan man använda till framtid om man har ett tidsord som betyder framtid. Imorgon, det är framtid. Då kan jag använda presens. Vi åker till mina föräldrar imorgon. Det är presens, men tidsordet betyder framtid. Och då är det okej. Då kan vi ha presens. Sen, det ska bli skönt. Ska bli, återigen, hjälpverb, infinitiv. Ska bli, framtid. Det ska bli skönt att åka bort några dagar. Åka är ju verb. Men det här är infinitiv. Det är alltså objekt i meningen. Vad ska bli skönt? Jo, att åka bort. Så det är objekt. Mm. Sen, har ni köpt alla julklappar? Har köpt. Nu har vi perfekt. Har köpt. Det är perfekt. Och det använder vi före nu. Någonting som händer före nu. Som antingen börjar före nu och fortsätter till nu. Eller det är viktigt, relevant för det som händer nu. Det är perfekt. Och det är klart, det här är ju viktigt. Julklappar. Det är snart jul. Man måste köpa julklappar. Så, frågan är relevant. Den är viktig. Och frågan är om före nu. Perfekt. Har ni köpt alla julklappar? Vi har handlat, ja, har köpt. De är synonym. Svaret, ja, det är en fråga. Så svaret är också perfekt före nu. Vi har handlat julklapparna till barnen. Men jag måste, här har vi framtid. Det är framtid. Måste hitta. Det är framtid. Men det är, måste är ett modalt hjälpverb. Så det är inte bestämd framtid. Utan det här är någonting, ja, han måste göra. Han måste hitta någonting till sin fru. Jag måste hitta någonting till min fru i eftermiddag. Men måste hitta framtid. I den här dialogen har vi framtid och före nu. Perfekt. Och de använder vi när vi pratar om saker som är från nu och framtiden. Eller kanske före nu. Det här är presenssystemet. Nu ska vi
titta på en annan dialog som är dåtid. Så nu måste ni följa med på en liten resa. Det här är mitt klassrum. Så vi ska gå hit. Så. Är ni med? Så här har vi... Det här syntes inget bra. Ja, kanske bättre. Den här dialogen är dåtid. Det här är efter jul. Hade ni trevligt hos dina föräldrar i jul? Ja, det var så lugnt och skönt. Ursäkta. Det ska vara punkt. Ja, det var så lugnt och skönt. Ser ni? De här lamporna, det är inget bra. Det var så lugnt och skönt. Jag behövde inte laga mat på hela helgen. Ni då? Jo, det var lugnt. Vi bjöd grannarna på julmiddag. Sen hade vi bokat en tomte som delade ut julklapparna på kvällen. Vi skulle också ha en tomte, men han blev sjuk. Den här dialogen är i dåtid. Så här har vi preteritum. Och preteritum är, man kan säga, preteritum är dåtidens nu. När man berättar om dåtiden, då är preteritum samma som nu. För man tänker att man berättar en historia. Så, först har vi verbet hade, det är preteritum. Hade ni trevligt hos dina föräldrar i jul? Ja, det var preteritum. Det var så lugnt och skönt. Jag behövde inte laga. Och behöver laga. Det här är hjälpverb. Men behöver presens. Behövde. Då är det preteritum. Det här är dåtid. Jag behövde inte laga mat på hela helgen. Ni då? Jo, det var preteritum, det var lugnt. Vi bjöd preteritum. Vi bjöd grannarna på julmiddag. Sen hade bokat är pluskvamperfekt. Och då pratar vi om någonting som hände före preteritum. Om vi tänker att preteritum är nu, då är pluskvamperfekt före nu. Alltså före preteritum. Sen hade vi bokat en tomte som delade ut julklapparna på kvällen. Och då ser vi att delade är preteritum, alltså nu i historien.
hade bokat. Det hände före. Så vi bokade tomte före och sen delade tomten ut julklappar. Mm. På kvällen. Vi skulle också ha en tomte. Vi skulle ha. Det är dåtidens framtid. Därför att ska ha är framtid. Skulle, preteritum, skulle ha är dåtidens framtid. Alltså, de hade planerat att ha en tomte. Alltså, de skulle ha en tomte. Det var planen. Men han blev sjuk. Han blev sjuk. Så det här var vad som skulle hända. Planen. Vi skulle ha en tomte i framtiden. Men han blev sjuk. Så de hade ingen tomte. Synd. Det här är dåtidssystemet. Här pratar vi om dåtid. Man berättar en historia om dåtid. Alltså vad man har gjort i dåtid. Det är dåtidssystemet. Preteritum, pluskvamperfekt, alltså före preteritum, skulle ha, futurum preteriti, alltså dåtidens framtid. Mm. Så, det var lite om verb och tempus. Så, jag hoppas att ni har lärt er någonting. Och jag tackar för mig. Vi ses!